Ja, nu intervjuar jag dig. Nu kör jag på här. Ja, vad säger du om dagens löp då, Sondre? Nej, det var okej. Okay. Det var lite annorlunda före än i fjor, för då hade vi ju snö. Så men jag löp med pigg i år också, men så det nej, det var en fin tur. Mm. Vad är viktigt tycker du när man springer sån här tre dagars lopp? Vad är viktigt att tänka på? Nej, det viktigaste är ju att ta det lite grann försiktigt nu i dag väl. För det är ju bara ja, det är ju bara någon timmar till vi ska ut igen. Så det är absolut det viktigaste. Och så får ju mat med en gång, tört tøy. Och så sover lite och så är klart imorgon. Så men du har inte haft några problem med några skador eller något sånt där. Du är hel och vältränad eller? So far so good. Ja. Ja. Ja, jag har sett några bilder från från fjällen. Ja. Du tränar i ganska tuffa förhållanden förstår jag. Ja, det är vinter och full vinter i Trysil ja. Nå, så jag det var ju 18 kuldegrader i morges när jag reste från Trysil. Mm. Så det är ett helt annat ja, vær og føre, men jeg har jo akkurat vært i Hong Kong og løpt, så det er jo det er ikke noe synd på meg. Nei, det er bra. Du, så målsetningen i år med denne tävlingen? Nei, det er trening. Det er for god treningsøkt til ting som kommer senere. Mm. Så i morgen skal jeg ta det litt mer i piano, og så skal jeg prøve å gi litt gass på søndag. På søndag, ja. Ja. Det er klart. Det er viktig å være hyfsat fresh på søndag. Ja, det hjelper det, ja. Absolutt. Hur var det å springe i dag? Var det halt, eller? Nei, det var ok. Det var litt gjørmete noen steder, men ellers var det bra feste og fint. Ok, ja. Så man behøvde ikke ståldubbe i dag? Nei, trenger det ikke. Noen hadde ikke, men jeg synes det var veldig fint. Mm. Okay. Ja, men jag får önska lycka till då. Jag ska springa imorgon 30 kilometer. Okay, ja, men då ses vi. Ja, imorgon. Kanske ska du springa, men du ska inte springa 30. Nej, jag ska springa 44. Ja, ja. Men du är också från Norge. Ja. Ja, vad heter du? Johannes Rummelhoff. Ja, vad hade du för startnummer? Si det. 42. Ja. Ja, vad tycker du om att springa idag? Nej, det var gøy det alltså. Absolut. Det var mer tekniskt än jag trodde. Så det var positivt. Mm. Så jag hade gust mig alltså. Jättebra löp. Är du terränglöpare eller vad är din huvudsport? Nej, det är löpa ultra. Fjällultra. Ja, okej. Okay. Ja. Ja. Och jag löp mig i marka i Oslo. Vad säger du? Löp mig i Nordmarka runt Oslo. Så det är mycket teknisk sti. Så jag liker meg. Ja, men du trivs du här? Ja, jag var perfekt alltså. Kunde varit lite mer backer, men men ellers så var det storakt ut. Ja. Vet ni vad ni har fått för placering eller idag? Nej, det har jag inte sett än. Jag har inte tittat på det. Det är inte så viktigt kanske. Nej, inte idag. Vi får se vad som sker imorgon och på söndag. Ja, men när det gäller utrustning och så där, allting har funkat idag. Skor, fick du bra fäste? Ja, jag är jättebra. Löp med några nya Saucony skor. Ja. Arctic Grip. Arctic Grip. Ja, okej. Ja, okay. Ja alltså, det funkar bra det alltså. Var det de som är lite högre som har en damask över sig? Nej, det är inte de. Har ni sett dem här då? Det här är för Tour de Jant. Hokas Tour de Jant. Ja, det är fint. Nej, allt funkar bra. Ja. Det var ju så pass kort i dag då. Ja. Visst inte du får till idag så. Och 44 imorgon. Men är det så här att ni har en liten intern kamp normen? Ja. Så drar den en liga. Alltså. Men det är väl alltid så när man blir lite känd så att folk vill slå en gärna. Nej. Kampen er å slå meg som er over snart 45 år, ja. Så det må unge gutta klare. Så vi får se i morgen. Ja, nei, men det var kul. Takk.